Röst fortfarande 1, 2, 7, 8. Och de håller på här nu. Levi försöker bromsa här och måste bestämma att Noah och Levi går på två stycken så att Tyra och Lina kommer ikapp. Och sen så är det bra att de cyklar rätt på märket, Lina och Tyra. Levi snurrar. Måste prata tillsammans. Dåligt samarbete här just nu.